Ja, ett litet avsnitt om cirklar och vinklar och eventuellt trianglar i cirklar. Vi har fyra stycken regler som vi ska lära oss. En av dem finns på formelbladet, men det är bara en. Så vi har nummer 1, 2, 3 och 4. Så det handlar alltså om cirklar och vinklar i cirklar. Så vi tänker oss så här att vi har en cirkel, vi kollar på nummer 1 nu. Vi har en punkt A och en punkt B som ligger på bågen här på cirkeln. Därifrån så drar vi en vinkel till mitten som vi kallar för Y här. Y kallas för medelpunktsvinkel. Medelpunktsvinkel. Den går alltså till mitten av cirkeln. Y. Från samma ställe AB så ritar vi en vinkel som går ut till cirkeln någon annanstans, punkt C. Det kallas för en randvinkel. Då gäller alltid att medelpunktsvinkeln är dubbelt så stor som randvinkeln, det vill säga ett y är värt två stycken x. Dubbelt och hälften. Vinkeln till mitten är dubbelt så stor som vinkeln som går ut i cirkeln. Så y är lika med 2x. Så det är regel nummer 1, den finns på formelbladet. Regel nummer 2. Vi tänker oss på samma sätt att vi kallar dem där för A och B. Från ställe AB på cirkeln, där drar vi ut en vinkel hit. En vinkel. Från samma ställe så drar vi en ny vinkel dit. Och sen drar vi en dit, och sen drar vi en dit och en dit. Oavsett var man drar vinkeln då, bara den touchar cirkeln någonstans, så är de alltid lika stora. Vinklarna är lika stora, för de är randvinklar som utgår ifrån punkterna A och B. Och det ser man också här att det är ett streck i varje, vilket säger att de är lika stora. Ett specialfall. Stället vi drar vinklarna ifrån nu, det kallar vi för D och B, det vill säga de här. Om de punkterna ligger på diametern av cirkeln, det vill säga mitt på cirkeln, mitt emot varandra, då kommer alltid randvinkeln, som i det här fallet kallas för A, den här vinkeln kommer alltid att vara 90 grader. Jag drar en åt andra hållet också, en randvinkel, vi börjar mitt på, kommer den också vara 90 grader. Så mitt på, börjar man mitt på, då är det 90 grader som gäller. Och det kan man också tänka sig att om vi skiter i den här C så länge så kollar vi bara D, B och A. Och så jämför vi med ettan. X är randvinkeln, den går ut till cirkeln. Här har vi faktiskt också en vinkel egentligen. Det är en medelpunktsvinkel, fast den är rak. Den är ju 180 grader. Så om medelpunktsvinkeln är 180 grader, då är randvinkeln hälften, det vill säga 90 grader. Så det går att förklara på det sättet. Nummer 4. Den är inte riktigt som de andra, utan här har vi en fyrhörning som är inskriven i en cirkel. Det vill säga, vi har ju fyra stycken randvinklar kan man säga. Och då gäller att om alla vinklar, alla hörn på fyrhörningen ligger mot cirkeln, då är de vinklarna mitt emot varandra. D. Jag skriver så här, vinkel D plus vinkel B. De som ligger mitt emot varandra. De är alltid 180 grader tillsammans. Så detsamma gäller ju A och C. Vinkel A plus vinkel C är 180 grader. Så det gäller med fyrhörningar. Så det är de fyra regler som vi ska förhålla oss till. Och nummer 1 som sagt finns på formelbladet, de andra inte. Så då kollar vi här några exempel. Här har vi några punkter där och där. Vi har dragit ut en vinkel, en randvinkel och en randvinkel till. Och det som gäller då är ju att randvinklarna är lika stora så x blir också 57 grader. Den här till höger, då har man ju vridit den lite som har lagt den snett. Men vi har några ställen. Vi har dragit en vinkel till mitten, en medelpunktsvinkel. Vi har dragit en vinkel ut till randen, randvinkel.
Och då gällde att medelpunktsvinkeln var dubbelt så stor som randvinkeln. Det betyder att V är ju hälften så stor som medelpunktsvinkeln. Alltså 57 grader. Så det var ju regel nummer ett. Sen har vi flera olika saker i samma här. Vi har bestämt något ställe, AB som vi kallar förut i alla fall. Vi drar en vinkel till mitten, en medelpunktsvinkel som är 110. Vi drar Y här kan vi säga först, en randvinkel. Och då är ju Y hälften så stor som medelpunktsvinkeln, alltså 55 grader. Och X är också en randvinkel till den medelpunktsvinkeln, så den är också hälften. Eller så tänker vi att en randvinkel är Y, en randvinkel X och de är ju samma. Så X är ju samma som Y, alltså också 55 grader. Sen har vi en som ser lite konstig ut. Vi tänker oss två punkter att därifrån så drar vi en randvinkel ut, 52 grader. Vi drar en randvinkel från samma ställe. Då är ju U samma som 52 grader, va? De är lika stora. Sen har vi faktiskt dragit en medelpunktsvinkel här. Men det ser lite konstigt ut för de går lite in i varandra. Det innebär ju alltså att medelpunktsvinkeln är dubbelt så stor som de här randvinklarna. Alltså är V 2 gånger 52. Alltså 104 grader. Det blir som dubbla. Jag drar ett streck så, randvinkel, och så drar jag en till medel. Så den här är ju dubbel, kan man säga. Ligger på varandra så det syns inte. Okej, en till. Vi drar en medelpunktsvinkel som är 80. Och från samma ställen så drar vi en randvinkel, V. Då borde ju V vara hälften så stor som medelpunktsvinkeln, va? Alltså 40 grader. Och så sen har vi U. Ja, då kan man tänka på flera sätt. Ett är att tänka så här, okej, den där vinkeln. 80 plus den där. Det här är ju ett halvt varv, det är 180 grader. Så den där måste ju vara 100 grader. 100 grader. Det var litet det blev. Så om V är 40 grader, den är 100 grader. Då är ju U resten upp till 180, för det här är ju en triangel och den har ju 180 grader. Så 100 plus 40, 140, då måste ju också vara 40 grader. Och ett annat sätt att tänka det är att den här triangeln, den är likbent därför att det där är radien och det där är radien. Och en likbent triangel, då är de två vinklarna lika stora. Så det kan man också tänka. Så tar vi nästa exempel. Den här sträckade linjen nu, det är diametern. Alltså har vi börjar mitt på och drar ut en vinkel, randvinkel. Och då blir den alltid 90 grader, då är regel nummer 3. Och samma sak neråt, också en randvinkel som blir 90 grader. Så det är bara att läsa av. Kunna den där regeln. Sen har vi lagt dem snett igen. Om vi tänker oss här att den punkten och den punkten är våra punkter där vi börjar dra en vinkel. Så drar vi ut en vinkel som är 24 grader här uppe. Från samma ställe så drar vi ut en randvinkel som är V. Och då är ju V och 24 samma, så V är 24 grader. Sen vänder vi på det. Vi skiter i dem där och så tänker vi att men vi drog ju på vinklarna därifrån istället. Så vi drog ut en vinkel dit, en randvinkel som var 53. Vi drog ut en vinkel U dit och då blir U samma som 53. Så två randvinklar. Och sen har vi den sista. Nu har vi ju en fyrhörning. Hörnet ligger på cirkeln, hörn på cirkeln, hörn på cirkeln och hörn på cirkeln. Det innebär att det är regel 4, det vill säga att de mitt emot varandra är 180 tillsammans. Så U plus 121 grader ska bli 180 grader. Det innebär ju att U är 180 minus 121. Alltså 59 grader. Och samma sak med V och 63. V plus 63 grader
ska bli 180 grader. Det innebär att vi är 180 minus 63. Alltså 117 grader. Så det var lite grann om cirklar och vinklar i cirklar.